Lösekoodnen, vad säger jag? Utan räknare 2106. Okej, det kan vi väl göra. Så A. X upphöjt till 2 är lika med 25. Jag tror jag har använt det redan. Exempel på den här. Så har vi. De tar varandra så x är lika med. X sub 1 säger vi direkt. 5. Därför 5 gånger 5 är 25. Och x sub 2 det är negativa. Okej, B. 2x upphöjt till 2 är lika med 72. Och sen dividerar vi med 2 därför att det finns multiplikation. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 70. Nej, 36 ska det vara. 36. Och sen x upphöjt till 2 är lika med 6 upphöjt till 2. Så tar vi ruten ur till båda. Så får vi x sub 1 är lika med 6. X sub 2 är lika med negativ 6.